idag ska vi sälja hus återigen. Spelet heter Real Estate Simulator och är ganska sinnessjukt. Precis som alla andra simulatorspel. Och vad jag menar med det är att... Har du sett den här snubben eller? Ja, men det är därför vi är här. Vi ska köpa hus, vi ska flippa hus och sälja dem. 51 000! Kanske! Är det värt det? Jag vet inte. Vi har ju 143 000 att köpa hus för. 232! Nej du! 77! Ja tack! Ja men den kan vi väl ta. Vi drar in här. Det fungerar så att man knackar på så här. Knackelig, knackelig, knack. Och här inne står det någon. Så jävla trött. Är du så trött? Vill du gå och lägga dig? Mina ögon är här uppe. Hörru, den här personen vill sälja för 77 000. Men jag tänker så här att jag vill köpa det för 50 000. Det vill han inte där. Då köper jag för 60 000 då. Det vill han! Och då har jag också klurat ut att om man placerar möbler i huset så går priset upp. Och man behöver liksom inte placera möbler på ett riktigt sätt. Utan man kan sätta in bara garderober. Och som ni ser längst ner där så går... stjärnorna upp ganska mycket för varje garderob jag sätter ut. Framför kylskåpet. Längst in i köket. Där tog det slut. Men det är på max nu i alla fall. Så det enda vi behöver göra nu är att traska hem. Och så ska vi lägga ut det här på internet. Så ett hus i suburbs. Fyrstjärnigt. Jag vet inte varför inte fem stjärnor men fyra blir bra. Köpt för 60 000. Jag har lagt ner 6 000 på garderober. Vem vill inte ha det här huset tänker jag. Hallå? Vill du köpa mitt hus? Vill du köpa mitt hus? Knä! Damen, titta på hennes knän. Vad jobbar du med? Sitta på knä! Så, nu har vi fått in fyra kunder här. Så det är bara att fråga dem. Vill du köpa mitt hus? Vi börjar med den här. Vill du köpa mitt hus? Yes, I'm in. Det vill du! Vad tur jag hade. Första kunden. Du köpa hus. Va? Hör du? Titta här, det är bara garderober. Precis, du kan gå igenom dem nästan. Så vad säger du? Vad tycker du? 15 garderober! Det är väl perfekt. Vänta nu, jag kan ta remove här va? Försvinner stjärnorna då? Nej, jag kan inte ta bort den där kunden här. Jag trodde jag hade hittat ett till kryphål. Ta bort möblerna när kunden är på plats och få tillbaka dem. På så sätt så förlorar jag aldrig mina garderober. Mina fina garderober. Ja, hur som helst, vill du köpa det här huset? 76 000 vill du köpa det. Nej, nej, 90 000 ska du köpa det här för. Det gjorde du, okej! Okay. Det är så lätt att flippa husen här stan. Okej, okay, så här då. Nu har vi 173 000, så nu ska vi köpa fler garderober. Eller om vi har möbler som ger mer poäng, som man får plats med på mer yta kanske. Jag tror inte det. För jag tror att den här closet A är lika bred som en wardrobe A. Eventuellt om man tar soffor, för de är inte lika breda va? Får man plats med två fåtöljer på samma ställe som man plats med en wardrobe? Jag tror inte det. Jag tror att de är typ lika breda. Lampor däremot. Det är 25 poäng per lampa. Och de kan man nog sätta ganska tajt. Vi bara sätter ut massa lampor här. Jag köper 50 lampor. 20 fåtöljer. Och 20 garderober. Så. Och så går vi och lägger oss i soffan. För nu ska vi få en ny dag. Och en ny dag innebär faktiskt att det finns nya hus att köpa. Ja, ja, ja. Så vi ser 500 000, 392, 57, 47, 56. Okej, det var inte jättemycket val idag måste jag säga. Men vi tar väl det här, 57. Och då kan man alltid pruta ner priset som jag gjorde förut också. Åh, det är du med knäna! Du måste skaffa knäskydd, hör du! 57 000, nej, 40 000 köper jag för. Va? 45 000 då? Det gick bra. Så det vi kan göra nu som sagt är att sätta in en massa möbler. Och vi testar det här med lamporna. Det här är bra. Det här är bra. Så den ytan är fyra lampor. Om vi då provar att sätta ut en garderob så borde det vara samma yta. Ja, det är det. Och för att experimentera hur ser det ut om man sätter då en sån här. Titta här. Kan man få plats med två stycken fåtöljer? Nej. Nästan. Okej, så garderoben är nog det bästa tror jag. För den får man 100 av direkt. Och slipper jag sätta ut massa lampor. Det ser ganska sinnessjukt ut. Nu ska vi sätta ut resten. Vi tar lampor för jag köpte så jävla många. Man kan ju bara sätta ut så här. Det blir ljust i alla fall. Nej, lamporna var ju fan så mycket jobbigare att sätta ut än garderoberna. Men det ser bra ut. Nej, där tog du... Har jag satt ut 40 lampor? Wow. Får sätta ut... vi kan ta lite golv i och för sig. Borde vi dra upp poängen lite grann. Så, max. Okej, okay, nice. Skitbra hus. De som la golv, de orkar inte lägga här inne. Men annars ser det jättebra ut. Vi skulle kunna köpa ett annat hus också. Det här är ju typ samma pris som jag köpte för tidigare. Hej, min gode herre.
Jag vill köpa ditt hus. För hur mycket då? 40 000. Va? 45 000. Va? Jag köpte för fan ett annat hus för 45 nyss. Rätt över gatan. 48 då. Men idiot, äckel. 50 000 köper jag det för. Det är mitt sista bud och det var det också tydligen. Men då får vi sätta ut resten av möblerna här. Vi tar väl fåtöljer. Men garderoberna var fan bäst. För det är 100 poäng och de tar minst yta. Den här är ju liksom lika djup som två garderober. Det heter min självbiografi. Lika djup som två garderober. Nu kommer jag inte ens in här, men det är skitsamma. Men nu sätter vi upp fler garderober. Överallt ska det vara garderober. Ja, det var max nu. Jag har inte behövt sätta upp några fler kanske. Ta bort. Så, nu är det fullt. Och då har vi ändå... Fan vad bra, vi har ju... Varför la de sig olika när jag tog bort dem? Jag har 13 garderober kvar. Borde ju bli jättebra det. Nu drar vi och säljer den här skiten. Nu ska vi tjäna storkovan här, hör du? Din gamla möss-tant. Och du då, din gamla fyllenäsa. Och du då, din gamla... Jävla mustasch! Vad tjock och prydlig den var. Åh nej, det är du. Med knäna. Ta dig först då. Du vill köpa ett hus här. Ta det här. Du vill, va? Gud vad du köper hus och säljer hus. Mm, ta en titt här nu. Det finns jättemånga garderober här inne. Ja. Oh, idiot. Ja, vad säger du då? 76 000. Nej, 90 000 har jag sagt. Okej, okay, tack. Så där då har vi ett hus kvar att sälja. Och säljer vi det här för 90, då har vi över 200 000. Du vill titta på det här, ja? Jag misstänker att jag faktiskt kan sälja det här lite dyrare än vad jag hade tänkt. Här ser du att det är asmycket lampor. Det är i alla fall ljust. Det räcker inte med de här i taket som ser ut som tuttar. Utan där du ska köpa huset för, det är ju alla de här lamporna du får på köpet. Även om du ser jävligt deprimerad ut. Så du behöver det här huset för dig själv. Tänk på den här gråa voiden förresten. Och den här utsikten som är en äng eller någonting, jag vet inte. I alla fall, du ska köpa det här huset för 110 000. Det gör du inte, nej. Vill du köpa det här för 100 000? Det vill du inte, nej. Vill du köpa det här för 90 000? Det vill du! Så, nu är det så här. 230 000. Och dagen är slut. Så om vi gör så här. Vi tar end shift. Vi drar till suburbs igen. Och så letar vi efter ett hus för runt 200 000 där. Jag har sett det någon gång. Det här är den dyra sidan. Det här är liksom ett mansion här borta som är värt flera miljarder. 343. Det är inte alls långt bort i beräkningen här. 80 000. Det är fan bra. Det är den närmaste jag kommer idag, tror jag. Ja, let's go. 80 000 hus kör vi på. Hallå, knack, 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 knack. Vem är det här då? Är det du? Du ska gissa vem det är. Det är mustaschmannen. Det var det. Fy fan, vad snyggt. Åh, mustaschmannen. Jag älskar dig. Du vill sälja det här för 80, men jag vill köpa det för 60 000. 70 000 då. Tack. Nu ska vi se om det räcker med de möblerna jag har här. Jag tror inte det. Jag tror jag måste köpa mer garderober. Ja, nu var det slut. Jag kan sätta ut lite golv här också. Så, sen måste jag gå och köpa fler garderober. Men det är lugnt, vi fixar det här. Då kan vi köpa ett nytt hus när vi ändå är ute och springer här. 53 000! Det är som taget! Knack, knack! Vem är det här då? Det här är... Det är hon som ser så trött ut i ansiktet. Inte så jättetrött kanske. 53 000, nej. 40 000 vill jag köpa det för. Men ditt gamla skärt, moster. Så, tack. Fan, ska vi köpa till hus eller? Kan vi bara brassa på och köpa det här för 36 också? Jag menar, jag har ju riksdalerna. Fast det här vill jag köpa för 20 000. I'll have to say no. Jag menar 25 000. I'll have to say jag menar 30 000. This is the perfect tack. Fit for me. Så nu måste jag köpa garderober för tre hus. Inga problem. Vart fan är bussenplatsen? Där. Jag blir alltså förvirrad när jag kommer ut ur husen. Och sen är vi på level 3. Då kan vi börja köpa lägenheter in i storstan, tror jag. Och hur många garderober ska vi ha då? Vi ska ha... 60. Vi köper 70 garderober köper vi för 28 000 nästan. Let's go! Och där var det max. Så hur många garderober var det här egentligen? Det är 15 va, please. För jag tror jag köpte 70 garderober. Det är 55 kvar. Så nästa hus är här. Och här har jag väl möblerat va? Nej, här har jag inte möblerat. Men nu har jag det. Åh, fy fan vad bra. Någon dag ska jag väl möblera på riktigt här också. Men tills dess så ska jag bara lura alla. Då har vi ett hus kvar här. Fan, tre hus, det är rekord. Så då ska vi placera de sista garderoberna. För att där precis få upp till 4. Nu kan vi dra hem.
Ah, härligt. Tvillingarna är ute på tur. Inte en enda röd knäskål i sikte. Varför är det så många som bara går här? Det brukar aldrig vara folk som är ute och går i såna här samhällen. Inte så här många i alla fall. Det är som att det vore liksom en storstad där folk är på väg någonstans. Till ett café, till jobbet och så vidare. Men här går de bara helt vilse. Det är nästan som att de är NPC-er. Ah, skitsamma, nu går vi och säljer. Ah, mina fina kunder. Alltså, det var ju du jag köpte huset av. Vill du köpa tillbaka ditt hus? Du vill ha ett hus för 600 000. Alltså, jag har inga. Yes, let's look at this option. Du vill kika på det här huset i alla fall. Nice. Mössmannen vill ha ett hus. Se här, garderober. Och dessutom har jag fyllt kylen med öl, jordnötssmör, mina gamla matlådor som är 2 månader gamla. Kan vara lite grönt gojs i dem också. Och sen mjölk. För man vill ha det. Kanske har tröttnat på ölsmaken. Du har inte bara en öl utan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 öl har du. Så det kan bli riktigt wasted här i ditt nya hus. Framför din öppna spis. Och då vill du köpa det för 102 000. Men jag tänker så här. 120 000 ska du köpa det för. Exactly. Hur fan, det var högsta pris jag sålt någonsin. Va? Det är slut på dagen redan. Ja, men tjusen, då får jag väl gå och lägga mig då. Inte mig emot. Välkomna kunderna. Klockan 8 ska de ploppa in här. Bling, bling. Det var jättegula händer. Har du lungsot? Sådär, 4 kunder samlade. Då börjar vi med dig då. Vill du köpa det här huset? Yes, det vill du! Det går jätteenkelt idag. Ser du här? Garderober för alles. Dessutom, som jag alltid gör, så fyller jag kylskåpet med öl, mjölk, matlådor och jordnötssmör. Så, vad sagst du? Du vill köpa den här för 110 000 kronor. Nej, vill du inte göra. Du vill köpa den här för 100 000 kronor. Nej, det vill du inte göra. Du vill köpa den här för 90 000 kronor. Det vill du! Okej, nästa hus då. Vad ska vi se? Du vill köpa det här. 106 000. Men jag hoppas det duger med det här. Nej, inte du heller. Men vad, tusan? Och inte du heller! Ja, då väntar vi in 4 stycken nya. Det är alltid någon som vill köpa det här huset. Du! Jajamän! Bra! Då måste man passa på. När det är någon som vill köpa hus, då passar man fan på. Kolla här. Kolla. Jättebra garderober. Visst är den snygga? Det är inga walk-in closet som du försökte med nu. Att du gick igenom. Men alltså, de är bra. 55 000. Nej. 100 000, annars får det vara. Nej. Jag menar 90 000, annars får det vara. Jag menar 80 000, annars får det vara. Haha! 166%, excellent jobb. Okej, hur mycket har vi nu då? 347 000. Ho, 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 ho! Now we're snacking. Jaha, men nu då? Fan, ska vi bara typ... Vi sussar och så får vi en ny start. Okej, nu har jag över 300 000 här. Vi ska se exakt. 347 000. Nu är det börjar hända saker, vet du. Okej, let's go, ska vi se. Röda skyltar. Här har vi en röd skylt. Vad kostar ditt hus? 36. Hur låter jag egentligen? Dum i huvudet är jag. Nu ska vi se. Titta, 225. Nu. Det är nu det händer. 299, 51. Vi köper det här för 300 000. Och så fyller vi det med garderober. Och så blir det bra. Och jävlar, det är 2 våningar. Fuck, coolt hus. Du vill sälja det till mig för 270 000. Det vill du. This is the perfect fit for me, son. För mig med. Men hade jag förresten, hade jag garderober på mig? Jag hade fan 38 garderober på mig. Alltså nu, det här kommer vi kunna flippa deluxe. Även fast det är så ruttna jävla tapeter här. Så skiter vi tapeterna. För att nu jävlar har vi garderober. Och så där, så. Jag älskar det här loopholet som jag hittat. Åh gud, det ska bli så jättespännande att se vad vi kan flippa det här till. Vilken avslutning på videon alltså. Så 270 jag köpte för. Men kan jag dra upp det här till dubbla? Kan jag sälja det här för 400 000? Vi provar. Det är ändå fyrstjärnigt. 2-våningshus. Med garderob. Du ser ut och älskar garderober. Jäklar vad du tittar på mig. Han också. Han bara du. En till då. Kan du komma upp? Där, tack. Köp mitt hus. Nej. Pricier alternative. Köp mitt hus. Nej. The price offered is too high for me. Köp mitt hus. Nej. Köp mitt hus. Ja. Du kan du köpa det för 400 000. Titta. Åh, grattis. Du har kommit ut ur garderoben.
Kolla på den här utsikten då. Kolla. Yeah boy, man ser ända till Mariannelund. Och hör du? Inte nog med att det är ett jättebra hus. Du får köpa det för 400 000. Exactly. Vet du vad jag köpte huset för? 270 000! Din jävla sopa! Och nu har vi 477. Det betyder då att vi kan köpa en riktig jävla banger till hus. Så vi kollar på de här dyra alternativen. En 500 000 lär vi komma ganska långt på. Nope, nope. Ja, det var de som fanns där. Boarding. Ska man ta den här för 225 kanske? Ja, det är fint. Fint hus. Här kan man sitta på verandan. Så kan man sitta här på en sån här gungstol. Med shotgun. Så tittar man på folk som går förbi. Så då säger man. Get out of here! Get out! Scram you guys! I don't like your kids around my yard! Get off my lawn! Och allt som alla gamla gubbar säger. Jag vill köpa ditt hus nu. För 190 000. Jävla idiot. Vi ska sätta ut garderoben här. Alltså, direkt när man har köpt det. Så bara slita ut mina garderober ur fickan. Om han hade stannat kvar här. Så hade han sett vilken jävla idiotisk grej det här är. Så varför varför sliter han ut garderober ur fickan för? Och hur går det till? Hur får han plats med alla de här garderoberna i bakfickan? Publish för 350 000. Yes, very good price. Och nu kommer de direkt. Du ser ut att älska hus. Köp. Yes. Fan, du kanske, det var nog ett bra pris. Jag kanske kan sälja det ännu dyrare. Kan jag dra upp det till 400? Kolla, det är jättefint här. Och nu ska jag köra samma skämt som med förra kunden. Ha, du har kommit ut i garderoben. Kul, kul skämt. Samma utsikt som förra huset. Exakt samma utsikt. Men du vet att det här huset, det är värt 400 000. Och det köpte du det för. Så nu har jag 687 000. Vilket ger oss en möjlighet att innan dagen är slut att köpa det här dyra jävla huset. Ska vi se, kan vi köpa det dyra? Nej, 800. Men det här var bra va? 551. Det här kan vi nog fan dra upp till typ 800 000 någonting. Jag köper det här av dig. Men jag kommer köpa det för 500 000. Tack. Sen drar vi fram garderoberna. Jag måste köpa fler garderober. Eller vänta, vi kan sätta ut dem här. Så får vi se. Vi behöver inte få upp det till fyrstjärnigt. Jo, kanske mer än två i och för sig. Vi drar till kontoret igen. Vid garderober. Men det är så här också. Dagen är ju slut. Så, men alltså, jag kan ju åka till suburbs ändå. Klockan är 20:30. Men det är fan dag. Det här spelet är ju så schizo. De vet ju inte vad de håller på med. Och det är dag och jättefin himmel och allting här också. Fast då är klockan 9 snart. Ja, jag ska bara sätta in de här sista garderoberna. Så kan jag gå och lägga mig och så börja sälja huset. Så... Där, max. Så, nu blir det busstur. Och sen blir det soffa. Och där är soffan och ender shift. Och sen så ska vi faktiskt lägga ut den här för försäljning. För, vad sa vi? Kunde jag slänga upp den här till 800 000? Vi provar, publish. Det är high price här, men fan, det kanske går med 90 000 då. High price där också. Vi provar. Det kommer in kunder nu i alla fall. Det finns ju vissa idioter som vill köpa så här för 1 000 000. Även fast det är värt 500. Hallå! Köp mitt hus för fan. Nej, ingen av dem ville köpa. Men den här, hon kör på mig. Du vill köpa mitt hus. Nej. Fan, måste jag sänka. Vi provar några till. Det är du, mustaschmannen. Nej. Sänker priset lite grann i alla fall. Vi tar 800 000 som jag hade tänkt från början. Jäklar, kolla! De köper kläder i samma butik. I samma ansikte också. Ja, i samma... Har de bara kopierat den här gubben och tagit bort hans ärmar? Samma skor och byxor. Oh, ja. Nu ska vi sälja hus här. Men det är ingen som vill köpa det här. Där! Yes! Yes, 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 yes! Okej, okay, som du ser här så har vi jättefina garderober. Säg inte skämt, säg inte skämt, säg inte skämt, säg inte skämt. Ah, du har kommit ut i garderoben! Okej, okay, du vill köpa det här för nästan 600 000. Och jag tänker så här. Du ska köpa det här för... Fan, vi provar. Vi drämmer till med 800 000 som vi sa från början. Yes! Yes! Nu har jag för fan 1 000 000! 977 000! Det här är det bästa som hänt sedan skivat bröd. Oh my god! Kan jag trycka på escape? Tack. Åh, vilken dag! En sån toppen dag, hörni. Tack för att ni kikade på videon. Hoppas ni tyckte kul när jag säljer hus. Det här är ju väldigt likt Car for Sale. Det är bara att man säljer hus istället och man blir om dem. Jag tycker det är ett fantastiskt bra spel.
fast det är skitdåligt, men det är ändå bra. Och nu är vi snart uppe på level 3 hörni, och då kan vi flytta till storstan. Men nu kan vi börja köpa de här riktigt jävla dyra husen hörni. Ha det bra, ses imorgon, hejdå!